Sollentuna välkomnar vi Djurgårdens fotbollsordförande Tommy Jakobsson. Tackar. Grattis till ledningen i paus. Tack så mycket. Vad säger du om er placering i tabellen så här långt? En tionde plats. Ja, det är ju som vi sa innan säsongen att det var målsättningen. Och jag tycker väl ändå, men det är klart att vi vill vinna varje match. Men som det ser ut nu så känns det som att vi är på rätt väg, tycker jag. Ska vi titta på en grafisk profil över Djurgårdens placeringar under 2000-talet? Med den sagolika inledningen där du, Tommy, var minst sagt inblandad i rekryteringen av nyckelspelare som Isaksson och Kim Källström och gulden där 02-03-05. Och sen är det ju väsentligt sämre då såklart här de tre senaste säsongerna. Hur lång tid tar det och hur mycket pengar kommer det att krävas med dagens förutsättningar att få Djurgården att slåss om ett SM-guld igen? Ja, den andra frågan är svårare. Den första är lätt. Det tar 3 år. Vi har ju en tydlig 3-årsplan som vi jobbar efter, både sportsligt och ekonomiskt. Och det här är det svåraste året. Båda aspekterna. Det här är ett överlevnadsår när vi ska bygga för att börja klättra. Hur mycket pengar ytterligare kommer att krävas? Du gick in med ganska mycket pengar tillsammans med andra för att rädda Djurgården i den situationen som var när du tog över som ordförande 09. Ja, jag hoppas att det inte ska behövas så mycket mer externa pengar utan att vi ska få fart på marknad och publik och allt det där runt omkring. Så att om 3 år är i alla fall målsättningen på ekonomin att vi ska ha en stabil ekonomi som vi kan leva på utan att behöva gå ut med mössan i hand till externa finansiärer mer. En hel del klubbar som visar omsättningsökningar visar upp nya arenor. Jens, du hade kollat runt lite på andra klubbar. Berätta. Ja, men jag tittade på Elfsborg till exempel som de senaste 5 åren har tredubblat sin omsättning. Självklart är arenan viktig. Tittade på Malmö FF, ny arena förra året. Omsättning upp 68%. IFK Göteborg, ny arena upp 57%. Hur viktig är den frågan för er? Ja, jag har ju sagt hela tiden att det är den absolut enskilt viktigaste frågan. Om vi inte lyckas lösa arenafrågan på bra sätt, då är vi inget elitlag. Kanske inte ens allsvenskt lag om 10 år, det är jag övertygad om. Det är helt avgörande. Och nu har ni tillsammans med Stockholms stad meddelat att ni har en samsyn ungefärligen hur arenafrågan på Östermalms IP ska hanteras. Och då är det så för Djurgårdens del att klubben Östermalms IP ligger precis intill stadion för er som inte är i Stockholm. Det är i princip bara på andra sidan vägen. Om det nu är så, jag säger nu om, stadens konsulter säger att nej, den här kalkylen är inte tillräcklig. Vi förstår inte varför det ska byggas en arena till här i Stockholm. Det byggs ju en på Söder, den byggs ju i förstone för Hammarby. Vad gör Djurgården fotboll då? Ja, det är ju alltså, om det av något skäl som vi inte kan se idag inte skulle bli någonting med Nya Östermalm så då får vi leta mark någon annanstans. Vi måste ha en egen arena. Det finns inga andra alternativ. Och hyresgäster på Söder eller någon annanstans, det är helt utslutet. Det kommer inte att ske. Som jag frågar om ni kan tänka er att finnas på den nya nationalarenan i Solna tillsammans med AIK. Nej, vi kommer inte att vara hyresgäster någonstans. Det är förödande. Det kommer att ta död på klubben i så fall. Så det kommer inte att ske så länge jag har någonting att säga till om. En annan het fråga i idrottsrörelsen är ju aktiebolag, alltså bolagisering av elitverksamheten. Och då är regelverket så att den ideella föreningen, i det här fallet Djurgården Fotboll, måste äga mer än 50% av aktierna. Måste inneha aktiemajoriteten i Djurgården Fotboll AB. Det är samma sak oavsett vilken klubb som är inblandad i det. Vad säger du om det regelverket och den spärren? Ja, alltså i grunden är jag emot det. Jag tror att vi måste hitta en lösning där vi kan ta in ägarna på över 50%. Däremot så tycker jag inte att frågan är lika svart och vit som det var för 10 år sedan. Det kanske jag som har blivit äldre, men det mesta tenderar ju att inte bli så svart eller vitt. Men jag menar, det finns exempel på, vi har i Sverige kanske, när man har gått in och köpt in sig i en klubb för att uppnå andra syften. Och när man har uppnått det syftet, då tackar man för sig och så står klubben med byxorna nere. Så att man måste nog på något sätt kunna reglera vilka finansiärer som går in och på vilka villkor. Om alla klubbar vore noterade, då vore det enkelt. För då har man genomsyn och en helt annan transparens och kan följa allting. Men just i det andra fallet så är det är lite tryckigt. Alltså. Det är inte så lätt som det verkar i första hand, tycker jag. Så du kommer med andra ord i den frågan rösta hur då? Nej, jag skulle rösta ja, att vi skippar regeln. Det skulle jag göra. Men jag tror att vi måste ha... Det är inte så enkelt. Jag tycker att vi ska rösta ja nu och sen hitta en modell, jobba fram en modell under något år där man kan lösa de här frågorna runt omkring, för det går ju naturligtvis att lösa. Och det är också en viktig, alltså vi kommer aldrig att klara oss ut i Europa eller lyckas lyfta svensk klubbfotboll om vi inte löser den frågan, det är också, det är helt klart. Blivit äldre, är det 50-årskris? Det var väl 50 år här om året, va? Ja, just det. Ja, just det. Det kanske är en 50-årskris i vardagen. Ja, jag vet. Avslutningsvis, Tommy, hur mår Djurgården fotboll idag som du ser det från din stol som ordförande? Jag tycker vi mår bra. Vi kämpar och sliter på alla håll, men det är otroligt mycket runt klubben. Och det som slog mig egentligen när jag kom in här i höst att det är så väldigt många människor som engageras i den här föreningen och allt som händer runt omkring som jag inte upplevde riktigt innan jag var ordförande. Så jag skulle tro att klubben mår riktigt bra. Vi är på gång.
Tack Tommy Jakobsson, ordförande i Djurgården fotboll. Vi kommer tillbaka med andra halvlek. Då bjuder vi in IFK Göteborg i matchen också. De behöver vända det här. Djurgården leder 1-0.